Lektion 1. Planera en resa. Det är en perfekt idé. Jag ska kolla efter flyg som avgår nästa månad och se vilka erbjudanden jag kan hitta. Det låter bra. Att planera framåt kan verkligen spara pengar och göra resan smidigare. Exakt. Jag ska leta efter de bästa alternativen som passar vårt schema och budget. Ja, och om vi hittar ett bra erbjudande bör vi definitivt boka det snabbt för att säkra våra platser. Absolut. Ju tidigare vi bokar, desto större chans har vi att få de flyg vi vill ha. Dessutom ger det oss mer tid att planera vår resplan och ta reda på vad vi vill göra när vi väl anländer. Jag kan inte vänta. Att utforska en ny destination tillsammans kommer att vara ett sådant äventyr. Ja, och jag älskar spänningen att upptäcka nya platser och skapa minnen. Låt oss göra denna resa oförglömlig genom att planera varje detalj precis rätt. Lektion 2. Shoppingbekvämlighet. Ja, det är väldigt bekvämt att de har ett brett utbud av produkter tillgängliga. Absolut. Det gör shoppingen så mycket enklare när du kan hitta allt på ett ställe. Jag älskar att jag kan få matvaror, hushållsartiklar och till och med personliga hygienprodukter på en och samma resa. Ja, det sparar mycket tid och ansträngning, speciellt under hektiska dagar när jag har mycket att göra. Dessutom innebär ett varierat utbud att vi kan prova nya märken och produkter som vi kanske inte hade tänkt på tidigare. Exakt. Det är alltid spännande att upptäcka nya favoriter när du handlar. Och bekvämligheten med att ha allt till hands gör det mycket mindre stressigt. Ja, det förbättrar verkligen den övergripande shoppingupplevelsen och gör det roligt. Låt oss dra fördel av den bekvämligheten och fylla på med allt vi behöver snart. Lektion 3. Vandringsäventyr. Att vandra genom den frodiga djungeln i Shangi låter äventyrligt, eller hur? Det gör det absolut. Jag kan bara föreställa mig hur vackert och levande landskapet måste vara. Ja, kombinationen av grönska, vilda djur och frisk luft skulle skapa en oförglömlig upplevelse. Hur länge tycker du att vi ska planera för vandringen? Jag vill se till att vi har tillräckligt med tid att utforska. Jag tror att några dagar skulle vara idealiska för att helt fördjupa oss i omgivningen och njuta av äventyret. Det låter perfekt. Det ger oss chansen att se allt utan att känna oss förhastade. Dessutom kan vi ta oss tid att uppskatta naturens små detaljer längs vägen. Ja, och kanske till och med ta några bilder för att fånga minnena från vår resa. Låt oss börja planera detaljerna och se till att vi är förberedda för denna spännande vandring. Lektion 4. Ansök om försäkring. Ja, som tur var kom jag ihåg att köpa en försäkring för mina ägodelar, så jag måste göra en reklamation när jag är hemma igen. Det är en lättnad. Det är alltid en bra idé att ha en försäkring, särskilt när du reser. Absolut. Det ger trygghet att veta att jag är täckt om något går fel. Exakt. Vad hände som gjorde att du bestämde dig för att ansöka? Jag skadade av misstag min bärbara dator när jag försökte få in den i min väska under en hektisk stund på flygplatsen. Nej då. Jag kan föreställa mig hur stressigt det måste ha varit, speciellt med allt liv och rörelse. Ja, det var ganska kaotiskt, men jag vet åtminstone att jag kan få tillbaka en del av kostnaderna genom min försäkring. Det är ett bra sätt att se på det.
Det är alltid bättre att vara förberedd på oväntade situationer. Definitivt. Jag kommer att se till att ha alla nödvändiga dokument redo för anspråksprocessen. Lektion 5. Chicagos sevärdheter. Chicago har så många fantastiska attraktioner, inklusive Art Institute of Chicago och Field Museum of Natural History. Ja, båda ställena är otroliga. Konstinstitutet har en så stor samling konstverk från olika perioder. Absolut. Jag älskar hur du kan se allt från impressionistiska mästerverk till modern konst på ett och samma ställe. Och Field Museum är fascinerande också, särskilt med sina utställningar om dinosaurier och antika kulturer. Ja, det är som en resa genom tiden, och artefakterna är verkligen fängslande. Jag kunde spendera timmar på båda ställena, utforska utställningarna och lära mig nya saker. Säkert. Det finns alltid något nytt att upptäcka, vilket gör varje besök till en unik upplevelse. Dessutom är arkitekturen i Chicago själv fantastisk, vilket bidrar till stadens övergripande charm. Definitivt. Låt oss planera en dag för att utforska båda attraktionerna och ta in allt de har att erbjuda. Lektion 6. Träningsrutin. Hur ofta tränar du? Jag har försökt hålla mig konsekvent med min rutin på sistone. Jag tränar 3 gånger i veckan, vilket hjälper mig att behålla min energi och övergripande hälsa. Det är jättebra. Jag tycker att regelbunden träning verkligen ökar mitt humör och produktivitet. Absolut. Det är fantastiskt hur även ett kort träningspass kan göra skillnad i hur jag mår hela dagen. Ja, jag försöker blanda ihop det med olika aktiviteter som löpning, cykling och yoga för att hålla saker intressanta. Det är ett smart tillvägagångssätt. Variation kan hjälpa till att förebygga tristess och träna olika muskelgrupper. Exakt. Dessutom håller det mig motiverad att testa nya saker och utmana mig själv. Jag håller med. Låt oss uppmuntra varandra att hålla fast vid våra rutiner och kanske till och med träna tillsammans. Det låter som en plan. Att ha en träningskompis kan göra träningen roligare. Lektion 7. Karibien exploration. Karibiska havets kuster är fantastiska, men berättelserna om guld i inlandet frestade upptäcktsresande att ge sig in i landet. Det är så sant. Skattens lockelse har drivit många äventyrare genom historien att söka sin lycka. Ja, dessa upptäcktsresande frågade ursprungsbefolkningen om var guldet fanns, vilket ledde till betydande möten. Exakt. Det är fascinerande att tänka på hur dessa interaktioner formade regionens historia. Och påverkan på både upptäcktsresande och ursprungsbefolkningen var djupgående och ofta tragisk. Absolut. Den tjänar som en påminnelse om den komplexa historia som sammanflätar utforskning och kolonisering. Jag tror att det är viktigt att lära av dessa berättelser för att förstå de bredare konsekvenserna av utforskning. Definitivt. Historien lär oss värdefulla lektioner om mänskligheten och vår interaktion med varandra. Låt oss dyka djupare in i dessa historiska berättelser och upptäcka mer om Karibiens förflutna. Lektion 8. Betalningsinformation. Naturligtvis. Kan jag få dina kortuppgifter för att behandla betalningen? Säker. Det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9:0. Bra, tack. Jag ser till att allt är säkert under transaktionen. Det uppskattar jag. Det är alltid bra att veta att min information kommer att hanteras säkert. Absolut. Vi tar integritet på största allvar och säkerställer att all data är skyddad. Det är betryggande att höra. Det är viktigt att känna sig trygg när man gör online-transaktioner. Ja, och när betalningen har behandlats får du ett bekräftelsemail direkt. Perfekt. Jag kommer att hålla utkik efter den bekräftelsen för att säkerställa att allt gick smidigt. Om du har några frågor efteråt, hör gärna av dig. Lektion 9. Inköpslista. Bra att veta. Låt oss nu gå vidare till grönsaker. Jag behöver morötter, broccoli och några andra nödvändigheter. Det låter som en bra lista. Morötter och broccoli är bra för en hälsosam kost. Ja, de är inte bara näringsrika utan också mångsidiga för olika rätter. Exakt. Du kan rosta dem, ånga dem eller till och med lägga till dem i soppor för extra smak. Dessutom är de perfekta för mellanmål, speciellt när du kombinerar dem med hummus. Det är sant. Jag älskar att ha hälsosamma mellanmål till hands att mumsa på hela dagen. Låt oss se till att vi inte glömmer några andra grönsaker vi kan behöva för veckan. Definitivt. Ett välfyllt kylskåp gör måltidsplaneringen så mycket enklare. Jag är glad att testa nya recept med alla dessa färska ingredienser. Lektion 10. Influenser på beteende. Vissa människor kan prata för mycket när de är påverkade, vilket kan leda till oväntade situationer. Ja, det är intressant hur alkohol eller andra substanser kan förändra en persons beteende dramatiskt. Absolut. Vissa individer blir aggressiva eller deprimerade, vilket visar upp ett brett spektrum av reaktioner. Det är en påminnelse om hur viktigt det är att känna till våra gränser och ta ansvar. Definitivt. Att förstå hur ämnen påverkar oss kan hjälpa till att förhindra negativa resultat. Ja, och det är viktigt att hålla utkik efter vänner och se till att de är säkra när de är i det tillståndet. Jag håller med. Att uppmuntra öppna samtal om dessa ämnen kan leda till bättre medvetenhet. Exakt. Det handlar om att skapa en stödjande miljö för alla. Låt oss se till att ha dessa diskussioner med våra kamrater och främja hälsosamma val. Lektion 11. Skicka vykort. Hej, har du någonsin skickat ett vykort förut? Det är ett så trevligt sätt att hålla kontakten med familj och vänner. Ja, det har jag. Det är något speciellt med att få en handskriven anteckning från någon. Absolut. Det ger en personlig touch som digitala meddelanden helt enkelt inte kan replikera. Exakt. Jag älskar hur vykort fångar ett ögonblick i tiden och en specifik plats. Ja, de innehåller ofta vackra bilder som påminner oss om våra resor och upplevelser. Och det är roligt att välja ett vykort som speglar destinationen du besöker. Definitivt. Det gör handlingen att skicka ett vykort ännu mer meningsfullt. Låt oss göra det till en punkt att skicka vykort under vår nästa resa och skapa bestående minnen för andra. Jag är med. Det kommer att bli ett underbart sätt att dela våra äventyr med den vi bryr oss om.
Lektion 12. Vaccinationers betydelse. Har du gjort din kontroll? Dessa injektioner som kallas vaccinationer är avgörande för att förebygga sjukdomar. Ja, jag har precis fått min. Vaccinationer hjälper till att skydda inte bara oss själva utan också samhället. Exakt. De fungerar genom att träna vårt immunsystem att känna igen och bekämpa specifika patogener. Det är fascinerande hur modern medicin har utvecklats för att göra dessa förebyggande åtgärder möjliga. Absolut. Vaccinationer har spelat en betydande roll för att kontrollera utbrott och rädda liv. Ja, och det är viktigt för alla att hålla sig informerade om tillgängliga vacciner. Jag håller med. Det är ett kollektivt ansvar att säkerställa hälsan i våra samhällen. Låt oss fortsätta att förespråka vaccinationer och uppmuntra andra att hålla sig uppdaterade. Definitivt. Tillsammans kan vi bidra till en hälsosammare framtid för alla. Lektion 13. Projektets deadlines. Vi bör diskutera leveranserna och deras deadlines för att säkerställa att allt håller sig på rätt spår. Ja, det är viktigt. Att sätta tydliga deadlines hjälper alla att förstå sitt ansvar. Absolut. Det gör att vi kan hantera vår tid effektivt och undvika rusningar i sista minuten. Dessutom, när alla vet vad de kan förvänta sig skapar det ett smidigare arbetsflöde för hela teamet. Jag håller med. Låt oss sikta på att ha det första utkastet klart i slutet av månaden. Det låter som en solid plan. Det ger oss tillräckligt med tid att granska och göra justeringar efter behov. Ja, och regelbundna incheckningar hjälper oss att hålla oss i linje och ta itu med eventuella utmaningar snabbt. Definitivt. Kommunikation är nyckeln till att säkerställa projektets framgång. Låt oss beskriva våra mål och dela dem med teamet för att hålla alla informerade. Lektion 14. Träningsvanor. Du vet, jag har läst om hur vissa husdjur tycker om träning, särskilt de som älskar att springa på ett hjul. Men det är intressant att tänka på hur en liten bur ofta räcker för dem. Absolut. Det är fascinerande hur även i begränsat utrymme kan djur hitta sätt att hålla sig aktiva och underhållna. Ja, många små husdjur, som hamstrar, trivs i miljöer där de har möjlighet att springa och utforska och göra det bästa av sin omgivning. Det är sant. Det är fantastiskt hur deras instinkter driver dem att träna, även i ett trångt utrymme. Och det är en påminnelse om att fysisk aktivitet är universell, oavsett om det är för människor eller djur. Vi behöver alla någon form av rörelse för att hålla oss friska. Exakt. Jag tycker att det är viktigt att skapa miljöer som uppmuntrar till träning, oavsett storlek eller utrymme. Säkert. Dessutom kan observation av dessa djur lära oss mycket om vikten av lek och aktivitet i våra liv. Ja, vi skulle alla kunna dra nytta av att integrera mer rörelse i våra dagliga rutiner, precis som de där små idrottarna. Låt oss göra det till ett mål att vara aktiva och inspirera andra att göra detsamma, oavsett vad vi är. Lektion 15. Hem Essentials. På vårt nya ställe finns matbord och stolar, vilket gör att det känns så mycket mer inbjudande för sammankomster. Det är underbart. En matplats är nödvändig för att dela måltider och skapa minnen med vänner och familj. Absolut. Det är där konversationer flyter och kontakter fördjupas, vilket gör det till hemmets hjärta.
Och jag märkte att det också finns ett toalett eller badrum i närheten, vilket ökar bekvämligheten med utrymmet. Ja, att ha ett välplacerat badrum är avgörande, särskilt när man underhåller gäster. Jag håller med. Det är de där små detaljerna som gör ett hem funktionellt och bekvämt. Säkert. Jag kan redan föreställa mig att arrangera middagsbjudningar och njuta av långa samtal runt det där bordet. Det låter härligt. Låt oss se till att dekorera utrymmet för att spegla vår stil och göra det ännu mysigare. Definitivt. En välkomnande atmosfär kommer att uppmuntra alla att känna sig hemma. Lektion 16. Festplanering. Bra nyheter. De har rätter också, så det behöver vi inte oroa oss för till festen. Perfekt. Det gör planeringen så mycket enklare när vi inte behöver tänka på att ta med vårt eget servis. Absolut. Det betyder att vi kan fokusera på de roliga delarna, som maten och dekorationerna. Ja. Ska vi skicka ut inbjudningar snart för att säkerställa att alla har tid att osa? Definitivt. Ju tidigare vi skickar dem, desto större chans har vi att samla alla till firandet. Jag håller med. Det ska bli trevligt att träffa våra vänner och njuta av en trevlig stund tillsammans. Plus att ha tillräckligt med tid för att planera aktiviteter och menyalternativ kommer att göra sammankomsten ännu roligare. Exakt. Låt oss slutföra detaljerna och få ut dessa inbjudningar så snart som möjligt. Jag kan inte vänta. Den här festen kommer att bli kanon. Lektion 17. Affärspartnerskap. Absolut. Jag föreslår att vi diskuterar ett potentiellt affärspartnerskap som kan vara ömsesidigt fördelaktigt. Det låter spännande. Jag är alltid öppen för att utforska nya möjligheter som kan leda till tillväxt och framgång. Ja, jag tror att en kombination av våra styrkor kan skapa en kraftfull synergi på marknaden. Jag håller med. Genom att utnyttja våra respektive kompetenser kan vi uppnå mer än vad vi kunde individuellt. Exakt. Låt oss skissera våra mål och se hur vi kan anpassa våra visioner för detta partnerskap. Det är en bra idé. Att ha en tydlig förståelse hjälper oss att navigera smidigt i processen. Jag tror att det är viktigt att också diskutera våra förväntningar och de roller vi föreställer oss för var och en av oss. Ja, transparens är nyckeln till att bygga en stark grund för alla partnerskap. Låt oss schemalägga en tid för att dyka djupare in i detta och utforska möjligheterna tillsammans. Lektion 18. Äventyr. Jag besökte nyligen en ö, och det var verkligen hisnande. Utsikten och atmosfären var olik något jag har upplevt. Det låter fantastiskt. Jag kan bara föreställa mig skönheten i landskapen och lugnet i att vara omgiven av naturen. Ja, den frodiga grönskan och det kristallklara vattnet skapade en så lugn miljö. Jag skulle gärna vilja höra mer om din upplevelse. Fick du en chans att utforska den lokala kulturen också? Absolut. Jag fördjupade mig i de lokala traditionerna, vilket gav så mycket djup till besöket. Det är underbart. Att uppleva kulturen förhöjer verkligen reseupplevelsen. Ja, det ger dig en djupare uppskattning för platsen och dess människor. Jag är så inspirerad. Det låter som en resa fylld av äventyr och upptäckter.
Jag kan inte vänta med att dela alla detaljer med dig. Låt oss planera en resa tillsammans någon dag. Lektion 19. Ekonomisk planering. När vi diskuterar våra planer är det viktigt att överväga hur vi kommer att arbeta utifrån en budget och ekonomiska villkor. Absolut. Att vara uppmärksam på vår ekonomi hjälper oss att fatta välgrundade beslut och undvika onödig stress. Ja, jag tror att vi måste se till att finanserna är tydligt beskrivna innan vi går vidare med några projekt. Det är en bra poäng. En välstrukturerad budget hjälper oss att fördela resurser effektivt. Exakt. Det är viktigt att spåra våra utgifter och justera efter behov för att hålla kursen. Och att ha en beredskapsplan är klokt ifall oväntade kostnader uppstår. Jag håller med. Låt oss skapa en omfattande ekonomisk plan som täcker alla aspekter av vårt projekt. Ja, detta kommer inte bara att hålla oss organiserade utan också hjälpa oss att uppnå våra mål effektivt. Jag ser fram emot att samarbeta kring detta och se till att vi gör oss redo för framgång. Lektion 20. Livsmedelsrutin. Att gå till mataffären varje vecka är en del av min rutin, och jag tycker att det är ganska roligt. Det är jättebra. Jag tror att regelbundna resor till mataffären hjälper till att hålla mitt kök fyllt med färska råvaror. Ja, det låter dig planera måltider bättre och undvika avhämtning i sista minuten. Absolut. Dessutom älskar jag att upptäcka nya produkter och säsongsbetonade föremål under mina besök. Exakt. Varje resa känns som ett miniäventyr, speciellt när jag hittar något unikt att prova. Jag håller med. Det är också en chans att stödja lokala bönder och marknader när det är möjligt. Ja, det gör att shopping känns ännu mer givande. Låt oss snart planera en matresa tillsammans. Jag skulle älska det. Det ska bli kul att utforska och välja ut våra favoritartiklar. Jag kan inte vänta. God mat börjar med bra råvaror. Lektion 21. Flygplatsresor. Det tar vanligtvis cirka 30 minuter att ta sig till flygplatsen, beroende på trafik, vilket är ganska bekvämt. Det är bra att veta. En kort restid gör hela processen mycket mindre stressande. Absolut. Jag uppskattar att ha den bufferten, speciellt när jag ska flyga. Ja, och att känna till rutten hjälper till att planera vår avgångstid för att undvika stress i sista minuten. Exakt. Jag strävar alltid efter att komma tidigt för att möjliggöra säkerhetskontroller och andra procedurer. Det är klokt. Det är bättre att vara säker än ledsen, särskilt med potentiella förseningar. Jag håller med. Låt oss se till att vi ger oss gott om tid innan vår nästa resa. Definitivt. En mjuk start på en resa kan sätta tonen för hela upplevelsen. Jag ser fram emot vårt nästa äventyr. Lektion 22. Jämlikhetsprincipen. Vi behöver verkligen etsa in den enkla regeln i våra regeringsbud. Du ska inte synda mot jämlikhet. Absolut. Det är en grundläggande princip som bör vägleda våra handlingar och policyer på alla nivåer. Ja, främjande av jämlikhet är avgörande för att bygga ett rättvist samhälle. Jag håller med. Det är viktigt för alla att bli behandlade med respekt och värdighet, oavsett bakgrund.
Exakt. Att skapa en kultur av inkludering gynnar inte bara individer utan stärker gemenskaperna som helhet. Ja, och vi måste aktivt arbeta för att avveckla systemiska barriärer som förhindrar jämställdhet. Jag tror att utbildning och medvetenhet är nyckeln till att främja förståelse bland olika grupper. Absolut. Att uppmuntra öppen dialog kan hjälpa till att överbrygga klyftor och främja empati. Låt oss göra det till vårt uppdrag att förespråka jämlikhet i våra dagliga liv och inspirera andra att göra detsamma. Lektion 23. Kulturell mångfald. Världens många kulturer skiljer sig åt på en mängd olika sätt, och ett av de mest intressanta sätten på vilka kulturer varierar är genom deras traditioner. Ja, det är fascinerande att se hur seder och bruk formar olika samhällens identiteter. Absolut. Varje kultur har sina egna unika firanden, ritualer och övertygelser som speglar dess historia och värderingar. Jag håller med. Det är det som gör att resa så berikande. Vi får uppleva dessa traditioner på egen hand. Ja, och att förstå dessa skillnader kan främja ömsesidig respekt och uppskattning bland människor. Exakt. Det är viktigt att omfamna mångfald och lära av varandras erfarenheter. Jag tror att dela historier och traditioner kan hjälpa till att bryta ner stereotyper och bygga kontakter. Absolut. Låt oss utforska mer om olika kulturer och fira deras unika tillsammans. Jag är exalterad. Världen är full av otroliga berättelser som väntar på att bli upptäckta. Lektion 24. Shoppingrabatter. Jag hittade precis en bra rabatt på min klänning, vilket är en så trevlig överraskning. Det är fantastiskt. Rabatter gör alltid att shopping känns mer givande. Tycker du inte? Absolut. Det är som att hitta en liten skatt som gör köpet ännu mer speciellt. Ja. Jag älskar när jag kan få något jag verkligen vill ha utan att bryta banken. Exakt. Jag ska definitivt kolla upp det också. Det låter som en fantastisk möjlighet. Du borde. Att hitta en bra affär kan ibland leda till oväntade modeval. Sann. Dessutom är det skönt att känna att du har fått valuta för pengarna. Ja, och vem älskar inte en anledning att fira ett fantastiskt fynd? Rätt. Låt oss göra en plan för att gå och handla tillsammans och se om vi kan hitta fler erbjudanden. Lektion 25. Advokatarbete för döva. Hon träffade presidenter och premiärministrar och förespråkade att förbättra villkoren för personer som var döva eller hörselskadade. Det är verkligen inspirerande. Det krävs mycket mod att tala för dem som ofta inte hörs. Absolut. Hennes beslutsamhet att göra skillnad visar hur inflytelserik en person kan vara. Ja, och det lyfter fram vikten av tillgänglighet och inkludering i samhället. Exakt. Genom att träffa ledare uppmärksammade hon frågor som kräver omedelbara åtgärder. Jag beundrar hennes engagemang för att skapa en bättre värld för dem som möter utmaningar varje dag. Det är en påminnelse om att opinionsbildning kan leda till verklig förändring när vi har passionerade individer som kämpar för en sak. Ja. Jag tror att vi alla har en roll i att stödja lika rättigheter och möjligheter för alla. Låt oss göra det till en poäng att utbilda oss själva och andra om dessa viktiga frågor. Lektion 26.
Fråga om tjänster. Visst, jag kommer att ringa dem eller skicka ett e-postmeddelande för att fråga om deras tillgänglighet och priser. Det låter som en plan. Det är alltid bra att samla information innan du fattar några beslut. Exakt. Att känna till deras priser hjälper oss att budgetera därefter och hitta de bästa alternativen. Ja, och det är också bra att fråga om eventuella speciella paket eller rabatter de kan erbjuda. Absolut. Ibland har de kampanjer som kan göra stor skillnad. Dessutom är det viktigt att få en känsla för deras kundservice för att säkerställa att vi är i goda händer. Jag håller med. Ett vänligt och lyhört team kan göra stor skillnad i planeringen. Låt oss se till att jämföra några alternativ innan vi bestämmer oss för något. Definitivt. På så sätt kan vi göra ett så välinformerat val som möjligt. Lektion 27. Yellowstones tidiga besökare. De avsatte dessa marker som en offentlig park, vilket var ett visionärt beslut för framtida generationer. Absolut. Men varför var de tidiga besökarna till Yellowstone så imponerade av dess skönhet? Det var de fantastiska geotermiska egenskaperna och det mångsidiga djurlivet som fångade deras fantasi. Ja, gejsrarna och de varma källorna måste ha varit en syn att se, till skillnad från allt de någonsin sett. Exakt. Många besökare blev förvånade över de livfulla färgerna och de unika landskapen. Och mångfalden av djur, från bison till björnar, bidrog till parkens lockelse. Det visade verkligen upp det amerikanska landskapets naturliga underverk. Jag tycker att det är otroligt hur dessa tidiga erfarenheter lade grunden för bevarandeinsatser. Ja, det belyser vikten av att skydda våra naturskatter för framtida generationer. Lektion 28. Tvättfaciliteter. Ja, vi tillhandahåller strykjärn och strykbrädor i tvättstugan, vilket är så bekvämt. Det är fantastiskt att höra. Det gör det så mycket lättare att hålla våra kläder snygga när du reser. Absolut. Att ha dessa bekvämligheter tillgängliga kan göra stor skillnad i hur vi känner om vårt utseende. Ja, och det är en fin touch som bidrar till den övergripande bekvämligheten av vår vistelse. Säkert. Det är de små sakerna som kan förbättra vår upplevelse avsevärt. Jag håller med. Låt oss se till att dra nytta av dessa faciliteter för att hålla våra kläder fräscha. Definitivt. Att se bra ut kan stärka vårt självförtroende, särskilt under vår resa. Ja, och det är alltid trevligt att komma till evenemang som ser snygga och sammansatta ut. Låt oss planera våra outfits därefter och se till att vi har allt vi behöver. Lektion 29. Ett humoristiskt ögonblick. Han skulle blandas ihop och stå på tårna igen. Mannen skrattade åt det, vilket gjorde det till ett lättsamt ögonblick. Det låter roligt. Det är alltid kul när folk kan skratta åt sig själva i de där fåniga situationerna. Absolut. Det visar på ett stort sinne för humor och förmågan att ta livet lätt. Ja, dessa stunder för ofta människor närmare varandra. Tror du inte? Definitivt. Att dela ett skratt kan förvandla en besvärlig situation till en minnesvärd. Jag älskar hur humor kan sprida spänningar och få allt att kännas mer avslappnat. Exakt.
Det är en påminnelse om att vi inte ska ta oss själva på för stort allvar hela tiden. Ja. Att ta till sig den lättare sidan av livet kan leda till en mer glädjefull upplevelse. Låt oss se till att hålla vårt sinne för humor vid liv under våra äventyr. Lektion 30. Utforska prylar. Jag också. Det kommer att bli en fantastisk dag att utforska de senaste prylarna på teknikutställningen. Jag är exalterad. Det finns alltid något nytt och innovativt att upptäcka vid dessa evenemang. Absolut. Jag älskar att se hur tekniken utvecklas och vilka kreativa lösningar som presenteras. Ja, och det är fascinerande att tänka på hur dessa prylar kan förbättra vår vardag. Säkert. Jag är särskilt intresserad av de nya smarta hemenheterna som blir populära. Jag också. De kan verkligen förenkla uppgifter och förbättra effektiviteten hemma. Exakt. Låt oss se till att ta anteckningar om de vi tycker är mest intressanta. Definitivt. Det hjälper oss att komma ihåg alternativen när vi överväger att göra inköp senare. Jag kan inte vänta med att se vad framtiden har att erbjuda för teknik.